be att Jonas Linde från Liber kommer fram. Ingrid Martens från Nova Software satt där borta, tror jag. Och Fredrika Ling från Tieto Education. Och Oliver Lundgren som idag representerar Swedish EdTech Industry, sitter i styrelsen där idag. Ni kan få hälsa på varandra. Ni kommer få två stycken handmickar. Och det blir, de får ni samsas om eller slåss om. Det väljer ni själva. Beror lite på vad ni vill ha för respons från publiken, tänker jag. Vi ska prata visioner för skolans digitalisering och utmaningar med den nationella digitaliseringsstrategin. Och det kommer vi att göra såklart med utgångspunkt ifrån de roller som ni representerar här idag. Jag skulle vilja att ni börjar bara med att presentera er själva. Så Ingrid, kan inte du börja och ge en liten presentation? Är den på? Ja. Ingrid Martens heter jag. Jag jobbar på Nova Software, som är ett utvecklingsföretag som sysslar med, ja, vi är mest kända för schemaläggning, frånvaro och hanteringssystem, en del annat. Jag har titeln som verksamhetsspecialist. Jag sysslar mycket med frågor som handlar om användning av IT-system ute av våra användare och kunder, och hjälper till med en del tankar kring framtiden. Hej allesammans, Jonas Linde heter jag. Jag är IT- och produktionschef på Liber. Och idag så handlar det kanske snarast mest om min roll som IT-chef och att de utmaningar som jag tycker att man kan se i att få framförallt digitala läromedel att fungera ute i svenska skolan. Och det gläder mig mycket att de här frågeställningarna nu faktiskt finns på den här agendan överhuvudtaget. Jag heter Fredrika Ling och jobbar som sagt på Tieto Education, och vi är mest kända för våra grundadministrativa system för skola, men vi jobbar också med verktyg både för lärare, elever och personal. Och där ser vi intressanta utmaningar att täcka in alla de här grupperna och jobba utifrån deras olika perspektiv med just digitaliseringen och få det här att hänga ihop i bra processer. Hej, Oliver Lundgren heter jag. Är styrelseledamot i Swedish EdTech Industry, en ny branschförening som samlar svenska edtech-bolag. Vi har ungefär 70 medlemmar, grundades för ett år sedan. Så att vi samlar de flesta bolagen som på något sätt håller på med skolans digitaliseringen och utvecklar lösningar för det. Fokuserar väldigt mycket kring samverkan, hur vi kan ta fram nya standarder och hur vi får på plats de här olika sakerna som vi pratar om här idag. Ja. Jag skulle vilja ha en liten kort beskrivning av er. Viktigaste reflektionerna från de presentationer som vi har hört här idag, som ju faktiskt har handlat om de här visionerna för skolans digitalisering. Så Jonas, är du snäll och börjar och gör en kort liten summering? Ja, jag gissar att jag har inte hela dagen på mig. Nej, vi har tidshållare här. Jag tänker så här, om jag kopplar tillbaka till det som du, Tony, sa. Det vi pysslar med i Botkyrka, det där viet tycker jag säger ganska mycket om problematiken till varför vi inte kan uppnå, som jag upplever, varför vi inte kan uppnå den här så kallade hockeyklubbseffekten, varför digitalisering inte tar fart. För vi kan inte vara en skolhuvudman i en kommun i Sverige. Det funkar tyvärr inte. Det krävs så pass mycket grundinfrastruktur och standarder i bakgrunden för att på något vis kunna dra nytta av de möjligheterna som finns. Och det är den stora utmaningen där Sveriges 290 kommuner och jag vet inte hur många skolhuvudmän, du Oliver sa att det var dryga 1000, men så var fler än 200 elever. Om alla ska tänka vi, det går liksom inte. Och där Peter, Skolverket, standarder, jösses, vad vi skulle kunna göra mycket med styrning på rätt sätt. Jag tror jag börjar så. Ja, vad tänker du, Fredrika, i frågan? Ja, jag tycker först och främst är väldigt, känns jättebra att se just i digitaliseringsstrategin att vi pratar mycket om samarbete, samordning, standarder. Jag tror det är väldigt, väldigt viktigt för att komma framåt här med det här. Och det har ju återkommit i de flesta talares, det man har pratat om. Sen tycker jag också det är intressant just som Carl Heath pratade om, just datan. Alltså vad ska vi använda den till och hur ska den, vad ska den ge för effekter? Jag tycker att ställa frågan, vi vet att datan är där, vi kan sätta standard för hur den ska överföras mellan olika system. Men vi måste också fråga oss, vad ska den användas till och hur vill vi använda den? Det är också viktiga frågor att ta med sig i det här, tycker jag. Ja.
Oliver? Ett par saker. Håller med om det som sägs här. Det Carl Heath var inne på kring datan och behovet av öppna data är jätteviktigt. Och där har vi ett stort ansvar gemensamt och samverkan kring olika standarder där. Där kan vi som bransch göra jättemycket tillsammans med Skolverket, SKL och huvudmännen. Jag tror en annan viktig del är att fokusera på just de här 80% som kanske inte är igång fullt ut. De 20% som redan är igång, de är här idag, de hör vi på scen idag, Botkyrka fattar grejen och många andra kommuner med dem. Men frågan är hur vi tillsammans får med oss de som ännu inte är där och som kanske sitter och pratar om helt andra frågor än det vi pratar om här. Och de måste vi verkligen tillsammans se till att fånga upp och hjälpa igång. Och där tror jag samverkan och just det här samspelet mellan branschen, mellan de olika huvudmännen och de statliga aktörerna är jätteviktigt. Absolut. Ingrid, vad har du för kommentar här? Jag funderar mycket kring det här som jag som Peter till exempel sa från början här då, att det handlar mycket om att få digitaliseringen att fungera på ett sånt sätt att den effektiviserar arbetet och underlättar för lärarna. Den ska frigöra tid, den ska inte stjäla tid. Och där har vi ju ett viktigt uppdrag allihopa, och jag tänker lite grann, varför blir det då inte så? Det har ju, som Peter nämnde, också funnits utredningar där man har funderat över just lärarnas administrativa arbetsbörda och varför man upplever att den kanske snarare ökar när man digitaliserar än minskar. Jag började på gymnasiet i Falköping för 25 år sedan ungefär. Och då la man fortfarande schema med små papperslappar i stora tavlor. En del av er har säkert sett dem här. Och man kan ju fråga sig då, går det fortare nu att lägga ett gymnasieschema för en skola med 1200 elever än vad det gjorde för 25 år sedan? Jag skulle säga att nej, det gör det inte. Och varför gör det inte det? Nej, för att digitaliseringen innebär ju också att vi hela tiden höjer ribban. Alltså den ger nya möjligheter, och därmed så får vi också högre förväntningar. Och då förväntas vi göra mer saker på ett mer komplicerat sätt. Jag brukar ibland säga i mina mindre ödmjuka stunder att den svenska gymnasieskolan skulle inte ha varit möjlig utan Nova Schem. Men det kanske jag tar lite för mycket. Bara lite. Men faktum är att jag tror att det är få som skulle vara beredda att lägga ett stort gymnasieschema utan digitalt verktyg. Det finns ju andra system också. Absolut. Det är så här också. Man pratar om att Sverige ska vara ledande i att använda digitaliseringens möjligheter på bästa sätt för att uppnå en så hög digital kompetens hos barn och elever och för att främja kunskapsutvecklingen och likvärdigheten. Det är riktigt ordentliga visioner som vi plockar fram. Vad kan ni som representerar olika delar och företag och organisationer, vad kan ni göra för att hjälpa oss i detta? Börja med dig, Olga. Absolut. Som bransch kan vi göra jättemycket i form av att överföra den kunskapen vi har. I branschen jobbar ju tusentals experter inom de här olika områdena. Inom allt från vi pratade schema till alla andra gränser kring lärande, kring administrationsprocesserna. Och det gäller att se till att skolhuvudmännen kan ta del av den kunskapen också innan man kanske gör sina upphandlingar och i kravställningar och annat. Och det ser vi att många av de kommuner som är framgångsrika idag, huvudmän, de har också en väldigt nära samråd med sina leverantörer och drar nytta av det know-howet som finns samlat. Och det tror jag är någonting som är jätteviktigt framåt, och där kan vi som bransch bidra jättemycket. Det är det ena. Det andra är det här kring standarder, öppna data och så vidare, där vi som bransch också kan bidra med mycket. De flesta standarder som idag är på väg ut, de har branschen varit med och tagit fram tillsammans med huvudmännen, Skolverket och så vidare. Och där tror jag vi ska fortsätta på det arbetet och initiera det ännu mer kring att få fram fler sådana lösningar. Ingrid, kan vi få en kommentar från dig? Ja, en sak som jag tror är viktig att vi som leverantörer faktiskt också bidrar till, det är ju att vi underlättar uppbyggnaden av det här ekosystemet som man pratar om, att man ser till att våra affärsmodeller faktiskt medger ett stort antal aktörer som är verksamma i samma ekosystem. Därför att genom att man får ihop ett sånt här systempussel som då kan främja innovationer när det är många aktörer på plats, så tror jag att vi kan hjälpa till att driva det här framåt. Och som sagt, alla standards behövs ju för att sen också knyta ihop pusslet av många leverantörer. Men som sagt, det krävs ju också lite grann att vi gör detta möjligt genom att affärsmodellerna på något sätt byggs upp på ett sånt sätt så att den här processen stöds. Jonas? Ja, i mitt fall som representant för ett läromedelsföretag så är det enkelt. Vi ska göra de bästa läromedlen som går att få tag i. Så där har ni svaret.
Nej, självklart ett skämt. Men jag tror att i likvärdighetsskäl och i den situationen där vi är med lärarbrist och att den förmodligen inte kommer att bli mindre över tiden som Karl var inne på, så ser jag att läromedel är en stor spelare i det. Att kunna få en likvärdig utbildning för alla. Jag vet bara mina egna barn, när man får gå fram till vita talen och skriva upp sig på en lista över vem, nu är det min tur att få hjälp. Och så hinner läraren inte igenom den här raddan på vita tavlan, bara för att lektionstiden inte räcker till. Hur ser vi till att faktiskt alla får tillgång till rätt centralt innehåll hela tiden? Och hur kan vi, då har vi inte ens börjat prata om den individualiseringen som faktiskt står i grundlagen i vår läroplan. Att faktiskt varje elev har rätt till en undervisning som är anpassad för dess möjligheter, oavsett om man behöver mer stöd eller mer utmaning. Där finns det mycket att göra, och där tror jag att digitaliseringen är en absolut hockeysticksmöjlighet i detta. Men då måste vi måste tänka lite tråkiga saker. Och det är de här grundläggande IT-funktionaliteterna som faktiskt måste fungera. Ungefär som alla oss, att det IS gör, att vi har ett internet som funkar i Sverige. Att det, ni som var här igår, att det fanns det som heter TCP/IP, till exempel protokollet. Det som alla våra datorer pratar med. Utan det så funkar inte internet. Och det finns mycket sånt som måste funka i skolvärlden också. De här tråkiga som faktiskt måste få kosta lite pengar. Som ingen kommer driva om inte det finns en drivkraft ifrån oss. Men också framförallt från myndigheter. Ja, Fredrik. Jag stämmer in mycket kring just att standardarbetena och också det här att se IT-projekt, eller inte se det som ett IT-projekt utan också ett förändringsprojekt. Och där tror jag också att vi leverantörer har ju varit med ganska många kommuner i de här resorna tidigare och sett också och kan stötta väldigt mycket, som fyller i just i vad du sa också, att den erfarenheten som finns också hos leverantören och ser det som ett samverkan när man ska gå vidare i digitaliseringen, tror jag är viktigt. Och sen så tror jag också just när vi pratar om IT-infrastrukturen är ju bara liksom den själva grundläggande nyckeln här också för den likvärdigheten, och den är ju väldigt viktig att den också drivs. För att hur bra system som än byggs där, om det inte finns en fungerande grundläggande infrastruktur på plats, blir det ju väldigt svåra. Men det är ju liksom A och O för att vi ska komma vidare också. Och också att vi tittar tydligare tillsammans på processerna istället för att kanske fokusera för mycket på produkterna i de digitala ekosystemen. Det tycker jag också är viktigt. Ja. Vi har en annan fråga som vi diskuterade igår bland annat, som Peter presenterade väldigt förtjänstfullt, som är det delmålet som heter 2.4 i den nationella digitaliseringsstrategin, som säger att digitaliseringen ska användas för att underlätta personalens arbetssituation i fråga om undervisning och administration. Och där representerar ni på olika sätt hur man skulle kunna hjälpa och stötta i det här arbetet. Så jag är jättenyfiken på att få höra vad ni säger i den frågan. Bär du igen, Oliver? Absolut. Det kommer ju fram mycket nya lösningar i detta området just nu, ska man ha med sig. En av de utmaningarna är att gränserna i det här flyter väldigt mycket. Där har vi som bransch någonting vi kan göra, och det gör vi genom att ta fram en systemkarta och tydliggöra vad finns och vad finns inte. Det finns en stor brist där ute kompetensmässigt kring vad finns redan för lösningar idag. Så där kan vi bidra mycket genom det arbetet, att bara tydliggöra hur finns det, hur ser gränsytan ut, vad är det för standarder som finns, vad är det för standarder som också behövs och så vidare. Det är någonting vi jobbar med. Det tror jag blir en väldigt viktig pusselbit i detta arbetet. Sen tror jag också, precis som Karl var inne på, det här med lärarbristen och att vi måste börja diskutera fråga två där, och det är egentligen vad läggs lärartiden på och hur kan vi då som bransch bidra till att lärartiden frigörs till det som är viktigt, det vill säga eleverna i klassrummet och hur de läser och så vidare. Och där vet vi ju om att undersökningar visar att väldigt mycket tid går till annat och till administration och så vidare. Och där behöver vi som bransch också bli bättre på att förklara och helt enkelt visa på hur våra lösningar hjälper eleverna att få mer tid med sina lärare och därmed lärarna kan lägga till på rätt sak. Jonas? Ja, det här är verkligen pudens kärna. Om inte läraren har tid att ägna sig åt eleverna, vad ska då läraren göra egentligen, eller pedagogen? Och det vi försöker göra är att vi försöker, där det finns standarder, basera det vi gör på standarder så att vi inte bygger skolhuvudmannas specifika lösningar. Det är därför vi har varit delaktiga både i Skolfederationen nästan sedan starten och också i de SIS-forum som finns kopplat till detta. Det är otroligt viktigt för att det just ska bli som så att ni som pedagoger, när ni köper läromedel,
Jag brukar dra en analogi kopplat till den tryckta boken. Läromedia är ju Sveriges största distributör av tryckta läromedel. Alla har förmodligen ett sätt att kunna beställa böcker ifrån dem. Där det är lika lätt att komma igång med digitala produkter i ett klassrum som det är att beställa en bok och få den levererad i en kartong och packa upp den och köra igång. Då har vi kommit en bit. Och där är skolfederation är ju en väldigt kort första steg. Men bara för att man kan logga på så finns det ju till exempel inget köp. Det finns inget sätt att kunna komma åt saker och ting. Så jag förstår verkligen att ni som möter olika läromedelsleverantörer har ett rent helvete ibland faktiskt att komma igång med 30 elever i klassen och så börjar någon dator strula. Det finns verkligen utmaningar på den sidan. Mm. Fredrika? Har du om man tittar på förenklade administrativa arbete som vi pratar just att få frigöra tid. Vi har pratat om det länge och man kanske försöker förbättra systemen i sig och så att nu minskar vi klicken från 2 till 7. Men jag tror liksom det är en slags suboptimering också. Vi behöver titta på alltså en process- och organisationsförändring och där blir ju skolledarna väldigt viktiga tillsammans också att driva på att titta på detta. Alltså, vi kanske behöver titta på processerna i ett större perspektiv och se hur de förändrar och hur vi kan automatisera på ett annat sätt, hur vi kan använda teknologin på ett mer... på ett effektivare sätt, vilket också kan dra ner just arbetet för lärarna när det gäller administration till exempel. Det tror jag också är viktigt för oss att ta till oss och sprida. Ja, och det är väl en vision som vi bör ha idag, att dialogen har förflyttat sig från hur många klick det är för att nå vissa saker. Det är liksom inte det som handlar om digital kompetens och det vi vill uppnå. Det tar inte många millisekunder att göra ett klick. Så att fantastiskt att debatten flyttas därifrån. Ingrid, du har inte fått möjlighet att uttala dig här. Jag har väl ett par saker jag skulle vilja ta upp kring detta. Dels det här med standards naturligtvis. Jag sitter ju själv också med i arbetsgruppen som har jobbat med att ta fram den här standarden SS 12000. Så att, jag har ju varit med på en hel del diskussioner här kring hur vi ska lösa olika typer av problem kring standard. Och någonting som man slås av det är ju att allt låter sig inte riktigt standardiseras på det här sättet. Alltså det finns data som vi går bet på helt enkelt. Och det som jag tycker känns som att vi abdikerade snabbast från, det var att försöka överföra skriftliga omdömen från en leverantör eller från ett system till ett annat. Helt enkelt för att de är så heterogena. Det är ju så att de kan ju se ut precis hur som helst egentligen. Allt från fritext till något som ser ut som ett betyg och avbockningar i olika matriser och så. Så att, jag tror att om vi ska på allvar kunna knyta ihop den här systemkartan och få en helhet för användarna så får vi nog tänka på inte bara standards. Det kommer att lösa många problem men inte alla. Utan leverantörer behöver också tänka kanske att man har kanske en portalsida där man har länkningar till olika system. Det är fortfarande ett sätt att komma åt olika delar. Vi kanske också behöver tänka mer kring djuplänkningar. Att man alltså i princip skapar ett tittfönster där man kan öppna en liten yta från en portal där man då ser in i ett annat system och hämtar upp data dit. Så att man måste inte alltid flytta datat från system A till system B. Jag tror att då går man lite över ån efter vatten faktiskt ibland. Så att tänk lite fler lösningar som tänkbara för att hjälpa till i det här. Och mer om detta och lite om de rent tekniska lösningarna kring det här, det kommer ju faktiskt under eftermiddagen idag, så det kan vi lämna som en liten teaser så har ni något att se fram emot. Mm. Då ska jag inte gå in på fler detaljer så att jag inte går i förväg kring det då. Men en annan sak, återigen det här med klicken. Alltså, jag känner väl lite grann ibland att upphandlingar styr ju väldigt mycket för oss leverantörer. Vi har två sätt att arbeta. Det ena är att vi arbetar själva med utifrån vår erfarenhet och den kompetens som vi har byggt upp under många års verksamhet. Där vi kan ta fram som vi tycker innovativa smarta lösningar. Det är ett sätt att jobba. Sen har vi också upphandlingarna som styr. Att vi då får en beställning i princip. De här funktionerna behöver finnas. Och jag skulle nog vilja säga att ibland kan det vara så att man kanske lite, det här lite grann lite som jag sa förut, att man höjer ribban. Att man vill så mycket, man tar in fler saker än vad som egentligen faktiskt gagnar pedagogerna i det dagliga arbetet och så, och att man faktiskt ibland försvårar administrationen, och det är det kanske som ibland rent av driver att det blir fler klick. Därför att i och med att man vill kunna göra fler saker så blir det också ett krångligare system. Det tar lite längre tid att hitta fram till precis den funktionen man är ute efter. Så att man kan säga att det är lite grann två processer som står lite mot varandra det här. Det ena är förenklingen, effektiviseringen, och det andra är den här utmaningen i att hur ska vi samtidigt kunna använda digitaliseringen till att kunna göra nya och häftiga saker. Allt kanske inte ska digitaliseras bara för att det går.
Och det där som hon var inne på nu kommer vi också prata om lite senare i eftermiddag. Som faktiskt... Vi har samarbetat här. Ja, det är bra, det är härligt. Så vi får den röda tråden. Nej, men hur vi faktiskt kan effektivisera det här som handlar om upphandlingar och upphandlingsprocesser. Så att vi hjälps åt kring att faktiskt styra utvecklingen i den riktning som behövs för att vi ska kunna få så bra effektiva system som möjligt ute i våra verksamheter. Nu är det ju många som representerar skolhuvudmannasidan som sitter här. Vad tycker ni från egentligen branschorganisations- leverantörssidan? Vad finns det för utmaningar som vi som är skolhuvudmän har i detta? Kan vi få Fredrika på den här gången? Jag tycker en viktig del som är ju att titta på alltså hela kommunens gemensamma IT-strategi också. För att det är ju ändå en digital strategi för hela Sverige, en agenda som gäller alla delar. Och skolan är en del av den. Och där ser vi ibland att det finns motsägelser i de digitaliseringsspåren som går inom kommunen mellan skola och kanske övrig kommun. Och det är ju ett jätteviktigt. Alltså vi ser till exempel att en lärare plötsligt sitter både med en Outlook-lösning och en Google-lösning för sin mail och ska då hålla reda på var sköter jag vilken typ av mailskickning för att kommunen har valt att ha det på det sättet. Och det är ju också ett hinder där man behöver tillsammans jobba med kommunen som en helhet och sen också titta på alltså just vad har vi för behov och vad är våra olika behov utifrån vilka målgrupper det är inom kommunen och utanför kommunen. Alltså medborgaren, vårdnadshavaren har ett behov. Mm. Läraren något annat. Förvaltningen har ett tredje. Och det är väldigt viktigt att titta på det här när man börjar titta ur ett beställarkompetensperspektiv. Så att man inte låser sig fast kanske just i liksom här fasta, vi vill ha allt. Utan man kanske måste verkligen kartlägga sina processer tydligt och göra det ett mer helhetsperspektiv som kommun också. Absolut. Oliver, har du några tankar kring detta? Absolut. Jag tror framförallt en viktig del är att man har en tydlig strategi. Det har vi sett en del exempel på och pratat om tidigare här idag. Jag tror att en annan viktig del är att man som huvudman verkligen tar ansvar för kompetensförsörjning, kompetensutvecklingen av rektorer och så vidare. Jag tror många leverantörer kan vittna om att man landar ofta i den frågan. Kanske man hade velat diskutera andra tekniska lösningar och hur man kan bidra på det sättet. Men man landar snarare kanske i mer utbildningsfrågeställning ofta med sina kunder. Där tror jag man behöver samverka mycket också. Bransch och huvudman ihop kring den typen av frågor. Jag tror också det här med upphandlingsunderlagen och kravställningarna är en annan väldigt viktig bit framåt. Hur kan vi säkerställa att vi får bättre upphandlingsunderlag som mer matchar de tekniska förutsättningarna, de lösningarna som finns idag. Så det är tre områden som jag tror är jätteviktigt. Ja, Ingrid. Ja, jag tror att en sak som jag ser exempel på är svår att hantera för många huvudmän är den här kan man säga, konflikten som finns mellan personlig integritet och ökad effektivitet. Och det här handlar ju helt enkelt om hur man får lov att hantera personuppgifter. Mm. Inte minst med GDPR på gång så känns det som att skräcken sprider sig här för att får vi verkligen lov att göra 25 detta? Maj. Ja. Får vi överhuvudtaget föra över data mellan två system kring elevens frånvaro? Mm. Vad får vi lov att göra? Och jag känner lite grann att vi befinner oss nästan i en situation nu där vi håller på att stänga ner olika funktioner i våra system därför att människor vill inte... Man vågar inte använda dem, alltså huvudmännen bestämmer sig för att nej, den här funktionen den vill vi att ni tar bort för oss. Och det kan ju vara så att det är helt rätt att tänka så, men det kan ju också vara så att man ibland kanske överreagerar och att i själva verket är en brist på tydliga riktlinjer som gör att man kanske är mer rädd än vad man skulle behöva vara. Jag har sett att Datainspektionen faktiskt efterlyser lagstiftning kring hur man ska få lov att hantera personuppgifter inom skolområdet. Därför att man också tycker att det finns luckor i detta. Så det finns en otydlighet kring det här. Kan det vara så att vi behöver som huvudmän fundera mer kring vad är det vi vill uppnå? Vad är effekten kring det? Och kika på helheten på ett annat sätt. Vad finns det för andra? Vi har ju en skollag till exempel. Är det saker som strider emot personuppgiftslagen som innebär att vi inte kan genomföra vårt uppdrag? Som leverantör av skolverksamhet? Jag skulle kunna säga att det finns nog en del sådana konflikter. Ja, därför att mycket av de styrdokument som finns upplevs som en liten smula föråldrade. Det är som att när vi pratar gallring till exempel så låter det som att man fortfarande pratar om papper i en låda i källaren. Ja. Ungefär. Men
jag tror att det är säkert så som du säger, att det skulle kunna vara ibland en, till exempel att man ska ha individanpassad undervisning, man ska ha individuella scheman för elever, och då hamnar vi genast i det här, ja men okej, är det tillåtet att till exempel exponera modersmålsundervisning på ett schema, trots att det är ju egentligen en rättighet som eleverna har? Och alltså, det finns en osäkerhet kring det här, hur man ska hantera saker som man å ena sidan måste göra och å andra sidan upplever att det här skulle kunna vara brott mot olika delar av personuppgiftslagstiftningen. Mm. Jag efterlyser tydliga riktlinjer kring detta. Det skulle vara väldigt bra om Skolverket och andra tar kanske lite tydligare ledning i detta. Jonas, vill du avrunda frågan om vad vi som skolhuvudmän kan göra? Ja, gärna. Jag tänker två saker. Det ena är beställarkompetens. Yeah. Så man förstår hur det här hänger ihop. Det är allt för många gånger som vi möter skolhuvudmän som har integrerat med skolfederation. Mm. Bara för att man tror att man har gjort det, så har man löst hela köpscenariot och hur man kommer åt produkter i klassrummet. Och det är absolut inte fallet. Och det är en ren kunskapsfrågeställning om vad skolfederation är och hur det här stacken ska hänga ihop i slutändan. Mm. Och det andra tror jag också är en utmaning. Det är just jag som representerar läromedel. Hur upphandlas läromedel idag? Tryckta böcker, det är en extremt delegerat ansvar. Där våra kunder är till stora delar faktiskt enskilda lärare, pedagoger som bestämmer sig för vilka böcker man ska ha. Och köper inte bara från oss på Liber, utan köper från våra konkurrenter också. När man pratar, för att få det här att fungera i en digital värld, så måste man tänka mer centralisering. Det innebär inte att man bara ska köpa ifrån oss, men man måste tänka mer centralt. Och där blir det en konflikt med hur man upphandlar och vill köpa i skolan. Och det måste man också ta till sig. Vad betyder det här? Hur tänker vi? För att det ska bli enkelt, så måste man tänka mer med den här bakgrunds-IT-funktionen. Just det. Är det något som ni saknar i samordningen kring standarder och gemensamma digitala lösningar? Är det något mer ni kan komma på som vi skulle kunna göra? Någon som är sugen på att inleda? Jag kan fortsätta. Gör det. Det vi gör nu med standarder, det är jättebra. Vi måste driva det vidare. Vi behöver prata om till exempel datafrågeställningar, så att det inte datat för hamnar bara i vårt system hos Liber, utan nyttan ska ju ske faktiskt där det ska göras till slut en bedömning utav den här elevens resultat. Där finns massor med standarddiskussioner vi kan ha också. Och jag tänker faktiskt att man kan använda lagen om offentlig upphandling. Jag brukar inte tycka om det ordet, men det finns en styrka i det också. För om alla våra 290 kommuner går ihop och faktiskt säger att inom ramen för SKL använder det för att trycka på standard, då kommer det hända saker. Där vi faktiskt inte kan driva det här själva, oavsett om det är från leverantörer, från innehåll som är själv eller från de skoladministrativa systemen. Så använd det och tänk standard och använd lagen om offentlig upphandling, tänker jag. Ja, jag kan fortsätta. Någonting som jag saknar lite ibland är ju att det finns olika begränsningar kring folkbokföringsuppgifter som inte blir riktigt tillgängliga för alla, för de är mycket baserade på kommuner. Och om man då av olika skäl hanterar elever som inte är kopplade bara till en och samma kommun, så kan det vara svårt att få tag på de här. Så jag förstår på en del av våra användare att man faktiskt sitter och skriver in uppgifter för hand, därför att man saknar åtkomst till folkbokföring. Så här känns det som att det är en liten lucka på något sätt som gör att det här inte är tillgängligt. Det gäller ju friskolor, men det kan även gälla kommuner som har elever som deltar i undervisning trots att de egentligen är folkbokförda i en annan kommun och så. Det är väl en sak. Sen kan jag ibland sakna lite mer definitioner av olika saker. Frånvaronyckeltal är ju något som diskuteras allt som oftast. Vad menar man egentligen med för hög frånvaro? Hur ska man mäta detta? Det finns ju ett sätt att mäta frånvaron på det sättet som ska stå på elevernas terminsbetyg. Då räknar man antal timmar olovlig frånvaro. Det är ett nyckeltal som finns där. Ibland när Skolverket och andra myndigheter begär in uppgifter om hur frånvarostatistiken ser ut på en skola, så frågar man istället efter antal elever som är över en viss nivå och så vidare. Här skulle jag tro att det skulle underlätta en del om man bestämde sig för hur ska vi mäta de här sakerna. Vad är lämpliga uppgifter att samla in om man nu vill jämföra det här, och att man gör på samma sätt från gång till gång. Det skulle underlätta för leverantörerna, och det skulle också underlätta standardiseringsarbetet. Mm. Därför att då blir det också lättare att utveckla de här överföringarna, därför att vi vet helt enkelt vilket värde det är som man ska räkna fram och leverera det. Yes. Jag tänker också just, vi pratar ju väldigt mycket om standarder och hur de kan tillföra. Men jag tycker också det är viktigt att säga just att standarder, jag tror
det nämndes just att det tar ju sin tid också. Och viss data är inte ens lämplig kanske i en standard. Och under tiden, jag vill säga mer att vi innoverar mer och utforskar mer tillsammans över gränserna. Både akademi, huvudmän, Skolverket och andra organisationer kring det här för att se vad är möjligt. Vad blir faktiskt bra i slutändan istället för att vi kanske sitter i kommittéer och liksom går igenom datan bara. Utan kombinera det här vadet med huret igen. Alltså hur ska vi göra det här? Nu testar vi. Jag tror det är väldigt, väldigt viktigt också för att vi inte ska hamna i långbänks situationer med just standardarbetet, utan att vi faktiskt kan komma igång och se att vi kan ge effekt. Och just samarbetet mellan akademin också och leverantör och huvudmän tror jag också är en nyckel som jag gärna vill se mer av. Absolut, jag håller helt med om det du sa. En annan viktig del är ju att se till att vi får ut de standarder som finns. Och ett väldigt en viktig del där är ju att få ut de nya versioner av system och lösningar som faktiskt finns. Många lösningar finns redan på marknaden som stödjer nya standarder och så vidare. Men man sitter kanske på kommunen med gamla system och gamla versioner som inte har det. Och där handlar det ju om att göra upphandlingar och göra de investeringarna som krävs i den infrastrukturen som också stödjer de nya standarderna. Så det tror jag är ett jätteviktigt område, att se till att byta de gamla systemen mot de nya generationerna som faktiskt finns. Kanske man sitter och beklagar sig över dem samtidigt som nytt finns. Då. Det ser vi väldigt många tydliga exempel på ute i kommuner. Det tror jag är en viktig del. En annan viktig del är precis som det vi var inne på lite nyss, att våga prova att jobba ihop. Många gånger så strategin är jätteviktig, att man har ett tydligt mål. Men många gånger så åker man någonstans andra sidan jordklotet för att titta på hur någon gör, och så sitter man och funderar på det. Istället för att kanske börja tillsammans med sina lärare och utgå och prova och se vad är det som funkar. Vad är det man gillar, iterera, jobba innovativt tillsammans med sina leverantörer, ha en tät dialog och så vidare. Och den där samverkan och den här kreativa utvecklingen gemensamt steg för steg tror jag är jätteviktigt att man får igång på betydligt fler ställen. Snarare än att man kanske sitter och väntar på den stora lösningen som kommer, utan att man börjar i det små tillsammans på skolan, på kommunen. Det tror jag är jätteviktigt. Yes. Och slutligen då, vilka initiativ skulle ni vilja se för att få ökad kvalitet i det här, för att det ska hända saker, för att vi ska förflytta oss från visionen till verkligheten? Kör du, Oliver, som står med vilken redo? Jag tycker det händer väldigt mycket initiativ på området. Vi har ett jättebra standardarbete som pågår inom SIS, som branschen är med och driver tillsammans med flera andra aktörer. Jag tror det är en samverkan som nu pågår mellan branschföreningarna på olika sätt och Skolverket, som Skolverket har varit initiativtagare till, är jättebra. Där kommer hända väldigt mycket. Det arbetet som pågår inom Skolfederation. Så snarare tror jag, som sagt, som det jag var inne på innan, det handlar om att verkligen få effekt av de satsningarna som nu görs och se till att de kommer ut till den stora massan, så att vi inte är ett antal väldigt tekniska nördar som springer på med nytt innan vi har fått med oss den stora massan. Jag tror snarare vi behöver sätta oss och fundera på hur ser vi till att detta blir tekniker, standarder, lösningar som alla kan använda. Det tror jag är viktigt att fokusera kring snarare än nästa stora grej just nu. Ja, det känns som att vi bara fyller i vad, vi, ja. Vad den andra säger. Vi behöver inte upprepa, utan då kan man skicka mycket vidare. Det är helt okej. Nej, men det är ju viktigt att att vi kommer vidare med, alltså nu har vi ett otroligt driv, nu har vi fått en digital strategi på plats. Ja. Och små steg framåt, vara liksom state of the actual istället för bara stirra på state of the art. Alltså där vi är nu och jobba framåt. Yes. En grundförutsättning var ju den nya inriktningen som kommer till fundering riksdag till Skolverket, att den kom på plats och att Skolverket har fått klara riktlinjer att jobba mot detta. Det är ju en grundförutsättning, för då börjar det hända saker. Sen håller jag bara med, helt enkelt. Jobba vidare där vi står just nu. Ja, jag kan fylla på lite grann av det jag tidigare har sagt. Att, alltså, tydligare riktlinjer tror jag behövs. Och som sagt, jag ser också fram emot att Skolverket har tydligare ledning i vissa av de här frågorna. Skolans personuppgifter, gallring inte minst, är en sån fråga som alla gör väldigt olika i den mån de har tagit den frågan på allvar riktigt. Nationell timplan ser jag fram emot också. Det ser jag faktiskt som ett stort framsteg. Man har ju haft en trend under ett antal år där varje huvudman ska självständigt komma på hur mycket undervisning man ska ha i varje årskurs. Och det har varit olika till och med på olika skolor. Det här är ju en sån sak som jag tror också att uppföljningen underlättas ju av att det finns lite större enhetlighet. Om vi pratar likvärdighet så är ju detta, ser jag som en viktig fråga. Här kanske jag uttalar mig lite mer personligt snarare än som representant för mitt företag möjligen. Men jag ser detta som ett steg framåt faktiskt.
Men annars så kan jag bara fylla på vad ni har sagt, att självklart vi måste jobba vidare med det här, se till att det blir verklighet. Nu har vi i alla fall ett verktyg att arbeta med när det gäller överläsning av data, och då ska vi ju se till att använda det. Någon i panelen som känner att de vill ha någon avslutande kommentar? Annars så tar jag den bollen. Och börja med att tacka er så jättemycket, Oliver, Fredrika, Jonas och Ingrid, med en varm applåd.